Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Tjena på er! Jag har nyss avslutat en video där vi kör den ultimata felsökningsguiden på luftmassemätare. Den måste ni bara kika. Jag slänger upp en länk till den här uppe i hörnet. Och i den videon visar vi två olika sätt vi kan ta och felsöka våran luftmassemätare på. Antingen använder man då en multimeter eller så kan vi använda en OBD2-skanner utav en sån här proffskvalitet. Men i den här videon så tänkte jag vi skulle göra rent en sån här luftmassemätare med en speciell rengöringsspray här som jag har skaffat. Ja, som sagt, vi ska lossa på luftmassemätaren här så vi kommer åt de här trådarna som brukar bli igensatta med smuts här. Och på baksidan här så står det, vi ska se, den här sprayen ska man då använda 5 gånger. Och sen ska man varje gång ska man spraya 2 till 3 sekunder på tråden eller trådarna med hjälp av den här då. Så vi börjar väl med att vi lossar luftmassemätaren här så vi kommer åt alla trådarna. Den här sprayen vet jag inte riktigt vad jag köpte någonstans. Jag bad hustrun bara klicka upp en sån här på en beställning här. Men ni kan kanske söka på det där numret så kanske ni får upp precis vad det är för flaska det här. Det finns en litet nummer här nere också där jag har fingret här. Den kanske man också kan använda lite grann när man söker. Men ja, nu kör vi så att vi skruvar loss den här luftmassemätaren här så får vi se hur det ser ut. Ja, det första vi ska göra då det är att vi tar bort den här kontakten då. Och där kanske man får använda en platt mejsel också och bända lite grann om den här sitter hårt fast den här. Men nu har jag lossat på den här ett par gånger nu inför de här videosarna som har dykt upp här. Så, och då tar vi och skruvar bort den här sensorn då. Och då finns det ju 2 skruvar här som vi tar bort här. Och det är ju då stjärnmejsel vi behöver ha för den där. Så jag ska gå lite närmare här får ni se. Sådär, då har vi en liten stjärnmejsel här då. Så ska vi ta och skruva ur de här 2 stjärnskruvarna som finns här. Så här har vi en liten skruv där. Så, och sen har vi då den andra lilla skruven här då. Tar vi och skruvar bort den här. Så. Sen ska den sitta fast med en O-ring den här så att vi får ta den lite försiktigt så här. Så. Och då ser ni ju O-ringen precis här under här på kanten här sitter den. Så att så ser den ut den här sensorn då. Och då har vi då den lilla nålen som vi är ute efter att rengöra. Den har vi då här ser ni. Och vi ska även ha en liten nål här innanför det här röret här nere också. Här i det här röret här. Så att vi ska väl ta och göra rent den här tråden här. Får vi se. Vi har ju ett litet problem här att bilen rycker ibland. Ja, det är inte ofta men ibland när man accelererar då kommer det liksom en litet ryck så här. Och jag har ingen felkod på någon luftmassemätare eller något sånt då, men vi ska försöka att göra, det här kan man göra ändå bara för att underhålla den här sensorn lite grann. Så kan man ju rengöra den här ändå då. Ja, vi ska ta oss fram sprayen här och sen ska vi gå bort till bordet här och spraya lite grann så får vi se om vi får den här något mer ren. Nu såg jag någonting på den här sensorn här. Jag vet inte om ni kan uppfatta det på kameran också. Så jag försöker gå lite närmare här så att ni ser. Kanske ni kan också se detta. Nu ser ni. Det är något
kladdigt som har kommit in i sensorn här. Och det har runnit ner i den här tråden här, ser ni. Någonting har runnit ner där, ser ni. Den är jättekladdig den här. Just här på toppen här, ser ni. Så ja, det kanske inte är så konstigt att den här ryckigheten är då på bilen. Men när den har lite, ja, när den är lite smutsig den här. Men man ser det klart och tydligt att det är ju någonting som har hänt här. Så där, jag tror vi lägger den här sensorn i en sån här glasslåda här. Så kan vi ju spraya på här lite överallt. Får vi se om det kan bli något smuts i botten på den här. Men ja, så smutsig var den ju inte, men vi kanske kan se någonting i alla fall. Ja, ta fram sprayen nu då, får vi se. Då ska vi ta och spraya på den här rengöringssprayen då. Och vad stod det? Han skulle spraya 2-3 sekunder på varje tråd. Och det här ska man göra då 5 gånger. Ja, med mellanrum då. Så att vi kör väl igång här. Och det här ser ju bra ut det här. Så kör vi här. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och sen har vi då en nål här nere. Så då kör vi då 1, 2, 3. Så. Och sen låter vi den här vara en stund här. Då ska vi göra om det där snart igen då. Så där, nu har jag väntat en minut där ungefär. Så kör vi en vända till här då. Så jag kan få bort det där kladdet också. Så tar vi 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och sen ska vi köra här inne också då. Inne i röret här. 1, 2, 3. Så va. Så. Kör vi då. Nu har vi kört 2 gånger. Här, då får det stå och vila sen en liten stund här innan vi kör den 3:e gången. Tänkte på om ni också ser det. Hur smutsig den var den här. Kolla vad det samlar så här i botten på den här. Ser ni? Så den var nog lite skit i den här. Och som sagt, den här rengöringen behöver man inte göra bara för att man har liksom något fel på bilen. Utan det här kan man göra även underhållsmässigt det här och göra rent den här luftmassemätaren. Ja, nej men vi sprayar på en 3:e gång nu då, så kör vi vidare här. Då sprayar vi på en sista gång här tycker jag. Så att, ska vi se, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och sen här inne då, i det här röret finns det också en som sagt då. 1, 2, 3. Så. Så där, det får nog räcka det där. Så får vi ju vänta tills den torkar här innan vi sätter dit den igen. Då har ju nog säkert den här torkat färdigt i värmen här. Det som är viktigt här då är att du inte använder tryckluft på den här. För då flyger säkert den här lilla tråden av här. Så den ska torka av sig själv efter rengöringen så att säga. Men vi kastar väl på den här igen då får vi se. Och startar bilen för att se om den går att starta överhuvudtaget. Ja. Så där då ska vi ta och starta bilen får vi se hur den låter och går på tomgång här. Ja, då har vi ju rengjort luftmassemätaren här då. Så ska vi göra en uppdatering om en månad ungefär så ni får veta
om det här felet med det här rycket som blir ibland, om det har försvunnit med den här sprayen här. Så, men det kom ju ganska mycket smuts i burken där, såg ni. Ja, nej men glöm inte att kika på den andra videon vi gjorde när vi felsökte den här luftmassemätaren här. Där vi använder antingen en multimeter eller så använder vi en sån här OBD2 diagnosskanner. Och länken till den videon ligger här nere i beskrivningen. Ja, hoppas ni gillar den här videon. Tryck gärna en tumme upp, då blir vi glada. Glöm inte prenumerera, så ses vi i nästa video. Tack för mig. Hej på er.